Den här bilden har en utstrålning och en omsorg om detaljerna som påminner om fantasieggande och bra science fiction. Utspelas det stillsamma dramat vid vattenhålet i det förflutna eller i framtiden? Kanske efter den stora katastrofen? De står i tankar. Vad tänker de på? Arkaiska dräkter, halvmoderna vapen, en himmel liksom förmörkad av radioaktivt stoft. En vattenyta utan spegling. I funderingarna kring det mänskliga, kring vad som är det mänskliga, pendlar vi ofta mellan då och nu, söker likheter och olikheter i det förflutna, blir ömsom tröstade, ömsom förfärade över de historiska perspektiven. Själv brukar jag, när nutiden känns som grymmast, läsa några slumpvis valda grymheter i Alf Henrikssons bysantinska historia för perspektivets skull. Ni minns kanske strypningarna, bländningarna, kropparna som flyter bort i underjordiska kanaler. Personerna på bilden kan ha dränkt en rival eller en fiende i vattnet som nyss var upprört men nu är stilla. De kan ha offrat, de kanske ber till en tyst och obeveklig gudom i djupet. Så vanligt är det inte att möta bilder där formen är självklar och situationen lätt att avläsa, men där gåtfullheten, en hotfull, poetiskt laddad handlingens gåtfullhet, stanna kvar i minnet hos var och en som har sett Odd Nerdrums tavla. Vad den heter? Målaren är inte hjälpsam. 5 personer runt ett vattenhål.